Vilken fin plan. Ja, visst är det fantastiskt det här. Detta är Brämhults plan som har varit färdig den här säsongen med konstgräs. Och man har kört i princip hela vintern trots all snön. Och ja, det har blivit som ett andra hem för många barn här nu under lovet. Och även på helger och sådär. Är det flera på gång i Borås? Ja, nästa plan kommer att bli på Hulta. Och det är en näridrottsplats som är mycket mindre. Som är öppen för spontanlek, spontanidrott. Där räcker man en boll och ett par polare eller ett par föräldrar. Så kan man gå dit och ha kul. Vad vill Socialdemokraterna med allt det här? Vi vill att man gör en inventering och en plan för hur man ska placera de här planerna i Borås stad. Och både de stora planerna och de små planerna. Och det är så bra, för vi måste titta på att både killar och tjejer får samma möjligheter. Och de små planerna, det är bra, där kan man leka utan elittänkande och toppningar och sånt här som förekommer i en hel del klubbar. Och det tycker vi inte om. Låter bra. Nu får du gå tillbaka och spela igen. Tackar.